That's the house. Oh, okay, we got wood. Thank you.
polska resa. Han kommer från Norway. Och han verkar ha... Han är tvåa i den högsta divisionen. Han är näst bäst i England i sin ålder, den här killen. Han hoppas på att kunna bli bäst. Nu får ni en blixtrande bra mellantid. Han får en mellantid på 1.07. 1.07, the best time today. En minut att liven sekunden, det är det tajt, ja. Det var alltså Paul Radcliffe, tyckte jag det var. Genomgående drag är att visa tiden till krafter. Det kommer han från Langholm i Northwest. Det ska vara många ske och sådana där grejer och sådana där. Aron Martini, mycket in på värmen. 84, 15 år, kommer ifrån Australien. Han är rankad som trea i Australien. Han går i tionde klass, jag hoppas Martin nog blir student. Han tycker det här med att komma till Sverige, det är förfärligt roligt. Han är bara lite rädd att han ska slå sönder sin båt när han är i Sverige. Han okänner. Han får en mellantid som kommer att ligga på bitar över 1.20. Han får 1.22. 1 minute 22 seconds. Royal Mama Club. Men som sagt, de skriver som krafter. Och så får Franska också på jobba på. Jaha, 93, Leo Kuare. Kuare! 17 år, loft, kanon. Den här killen är från England. Och han är utom maten till bort. Han kanon. En vecka innan han blev uttagen till det här. Han åker in ny. 1.13, 1 minut 13. 1 minut 13 sekunder. Den här killen, han har gått till skolan och han letar efter jobb. Leo Huari. Huari. Nu ska vi se, där var nästa. Nummer 94. Ulf Saberg, 17 år. Och kommer ifrån... Måste vara Tyskland. Ja. Han var trea vid de tyska mästerskapen. 90. Han var femma. 91. Den här killen. Han går i elfte klass. I gymnasiet. Och vi får nu se. Han får en... han har förutsättningarna för en bra mellantid. Dock inte den bästa. Men bland de bästa. 1.10. 1 minut 10. 1 minut 10 sekunder. Så vi ser gott. Så näst bästa tid. Så bästa tid är 1 minut 7 sekunder. Vi har Felix Meyer. Han får så mycket som 1 minut och 26 sekunder. 1 minut 26 sekunder. 1 minut 26 sekunder. Tävlingarna förra året. Kanonklubb sekunder. 1 minut 30 sekunder. Vad sa han mot Jonas? Står femte tidigare i en kamp. Ja, vad han förhållande till sin far är lite mystiskt eller kanske. Han ser ut som en rain beetle. Han är duktig i alla fall. Seaberg, 14 år, utom att 14 år. Vi ska se vad han får för mellan. Better than his nerves. Får en igen nu.
Number 108, Paul Avery. Han är 16 år, kommer ifrån Bala i North Wales. Han var nia på de europeiska juniormästerskapen 1991 i Tass. Ja, honom glömde jag ta mellan tid på utan bara farten där. Jag skulle gissa på att det blev mellan tid på ungefär 1:15 i storleksordningen. Vi har 109. Dirk Hansen från Tyskland, 17 år igen, från Lippstad. Han var första placerad på de tyska mästerskapen 91. Han har fått en ny båt i år. Det är det bästa som hänt honom på anledning till att han fick. Det är Dan Albertsson från Västerås, kanotförening. Gurkorna blåande tillgång. Nu ska vi se. Mike Jetson, 18 år. Stafford Stone kanotklass. Han är trea i sin rankingdivision. Han rankar olika kapitister i England. Olika divisioner. Han får en stadsdokumentativ. Kommer att bli 1:14. 1:14. 1:14. Ja. Vad som gillar med honom, den här killen, det är att han har gjort illa driften. Men å andra sidan, du är inte den man paddlar med. Jaha, och sen så har vi Jürgen Engelke. 17 år ifrån Tyskland. Lyftad. Han är trea på B-listan i Tyskland. Han går i plugget till 1993. Vi ska se vad han får för mellantid. Han paddlar frenetiskt åtminstone killen. Han får en bra mellantid, inte den bästa, men en bra 1:12. 1:12. 1:12. Det var alltså Jürgen Engelke. Thomas Hyskelo. Ifrån Canoe Club Fribourg. 18 år. Vi har nummer 83. Det är mannen som leder första åket. Paul Radcliffe ifrån England. Snabbaste paddeltiden och helt ren var han i första. 1:07, den näst snabbaste mellantiden, hade han i första åket. 149 i paddelsekunder. Det är sista. Det är mannen som leder tävlingen. Sen så har vi Aaron Martini. Var han nu på vägen. Aaron Martini, 15 år ifrån Australien. Här kommer han. 1:22 i första åket. 17 placering har han. Så 17 placering så har han en bra paddeltid. 185 i tid, 5 i islån. Han har en tränare som heter Sean Pierce, tycker jag det ser ut som. Och det är egentligen det bästa som finns för honom enligt hans egen papper. Vi har nummer 93 i banan, Leo Hore från England. Leo Hoari, vilt omsvärmad utav massa glada flickor här som tjoar och tycker det är kul. Han får en mellantid på 1:10. 1:10. 1:10. 1:10.
får en mellantid på 1.21, 1.22, 1 minute 20. Och då ska ni få se en verkligt kraftfull paddling. Nu ska vi se hur det går för James Croft där. Mannen som är med i elitdivisionen, uppta killarna i England. Han är rankad 7 i England. Komma på en bra mellantid. Han får en samma mellantid nästan som första åket. 1.06. Delad första plats mellantid. Så klarar du det bra. Han biter samman och så gnesar han på också, ska vi se. Ja, och så krafttaget igenom. Just så, ja. Och så över. Hej upp här. 1.49. Ett 10 sekunder bättre tid i andra åket än i första. Nu börjar det lukta kraft. Försök att bläddra i en blöt färm, ska ni få se hur jag är flest igen. Som heter Sjoa, Hockanen, som hade en tid på 1.20. 1 minute 20. 1 minute 20 sekunder. Jo, Sjoa. Han var 55 efter första åket. Han vann SM i Falun 91, KF, och så var han med och vann i lag också, guld för juniorer. Det var Mike Jetson. Det var 115, Mike Jetson. Yeah.
45 sekunder mot nummer 10. Det går undan här för det är knappt man hinner med att ge mellantider. Nummer 12, Dirk Kretsch. Han var trea i gårdagens tävling. Vi ser ettan som kommer här. Han kommer ifrån Östtyskland, nummer 12. Och det här är då alltså flickjunioret. Hon är 16 år den här flickan. Och nu ska vi se, hon får en mellantid på 37 sekunder. Tiden är 30. Ja, 37 i banan. Hon hette Trina Warman. Hon är ifrån England. Hon var 11 i gårdagens tävling. Hon är rankad som 10 i England. Sportpaddling är en mycket, mycket större gren i England. Och man har olika divisioner och olika rankingssystem. Hon får en mellantid på 38 sekunder. Aston Dreyfus. 38 seconds. Vi har 39 som heter Mia Paran. Hon kommer ifrån Australien. 39, nej, mitt år. Hon heter Evie Hyss. Hyss, hon är gårdagens segrarinna. Hon får en mellantid, den bästa 33, dry on dry kissing, but best size. Hon kommer ifrån, hon ingick i lag-VM, de som vann förra året. Vi har... Ja, på. Hon 45, hon kommer till det om hon kommer ner och var kan komma upp. Ja, det gör hon. Hon får en bra mellantid. 38. Aston Dreyfus sekunder. Vi har nummer 47 som heter Sally Master. Hon är engelska, Welsh. Hon är 18 år. Hon bor i en del som heter Reading som ligger utanför London. Nu ska vi se hur det gick. Hon var 8 i gårdagens tävling. Och nu ska vi se vad hon orkar. Ja, hon passerar på 39. 39 seconds. Vi har 49. Sandra Fridli. Och Sandra, hon var igår 16:e flicka. Hon får också en sån här, hon åker lite långt ner. Vi får se vad hon gör. Hon måste ta sig upp till sexan. Hon ger sig på den igen. Hon får en tävling. Vi har 54 på Rion. Vi ska se vad Karine får. Hon får en mellantid som ligger på gränsen. Vi har Corey Johnson, 17 år från Newbury. Och hon ligger på sjätte plats i toppdivisionen i det engelska rankingsystemet. Hon 54 får 38 sekunder, 38 seconds. Vi har 56 i banan, Hanna Bowman, 15 år från Hannau. Hon har varit kyrkmästarinna. Hon har varit ländersmeister för hästen 17 gånger den här flickan under 56. Och nu ska vi se, hon rutschar ner en liten bit. 56, hon var sexta igår. Vi har också 57 ljusblock. Hon går en mellantid på 32 sekunder. 32 seconds. De har alltså gjort ett bättre tid. Kommer ifrån, ja, var kommer han ifrån? Han kommer från England den här.
killen. Han får en mellantid på 30 sekunder. 30 seconds. That's a very good time. Nummer 12, Dirk Kret. Han var trea i gårdagens tävling, hade 34 mellantid i första åket. Han var fyra i de tyska mästerskapen, den här killen, för juniorer. I... Det är rätt klart. Det är seniorer där. Han får emellan tid på 32 sekunder. Här i ordningen här, 30. 36, det är Ilse Rumpe, 16 år och kommer ifrån Riga. Ja, det är bra, tack. Ilse, hon var 15 i gårdagens tävling och hon hade 37 sekunder i första åket. Hon har 40 sekunder i mellantid, 40 sekunder i mellantid. Vi har 37, Trina Gorman, 17 år ifrån England. Hon var 11 igår, hade 38 i mellantid. Hon går i mellantid på 40 sekunder, 40 sekunder. Ja, 39. Gårdagens segrarinna, Evi Hult, 16 år och ifrån Tyskland. Hon hade en mellantid på 33 sekunder i första åket, som är bra. Nu ska vi se hur det här går. Hon får en mellantid på 33 sekunder igen. Dry on drums, dry seat. Come on, push back! De hejar på fiskar på dina kollegor. Där går hon nästan och går runt, men hon grejar sig. Karine, hon gör det bra. Hon får en mellantid på 52 sekunder. Det var ungefär vad hon hade i första åket. Vi har Corrie Jonsson kommer här nu. 13:e man, eller om det är 13:e flicka igår. 38 hade hon i första åket. Och hon är 17:e flicka efter första racet. Hon var sexa i gårdagens tävling, 43 sekunder i mellantid. Hon var 15:e i efter första åket. Gårdagens tävling, hon hade 32 sekunder i mellantid. Vi fick ingen mellantid. Den här flickan hade den bästa paddeltiden, men hon har tydligen bommat en fot. Den här flickan, hon har 50 sekunder i tiden. Nu kommer de här udda herrarna igen här. 47 och... Tyvärr så blåser mina papper här så jag kan inte se vilka de är. Jag 53.
that I've got a blue in his head. Hur kommer man med gårdagen tävling? Får en mellantid på... Nummer 83, illa vad snyggt han tog korten. 31 sekunder emellantid hade han. Snabbaste tiden idag är 29. Nummer 85, Holger Hefner. Han var 11 i gårdagens trevling. En kommer från Tyskland, 16 år igen. Han går och han går runt snabbaste tiden. Han får 29 sekunder. 29 sekunder. Han har 93, heter Leo Hoa. Come on, Leo! Let's go, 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 go! Come on, push back! Leo Hoa. Han var fyra i gårdagens tävling. Tyvärr går man i mellantiden på honom här. Han gör en snygg tagning. Vi har 94 som heter Ulf Staberg, 17 år från Tyskland, femma i gårdagens tävling. Gårdagens tävling nummer 100. Genom femman och det får man gärna göra. Han får ta den hur man vill, bara man tar den uppifrån och ner. Han får en hela tid på 35 sekunder. 35 sekunder. Come on, let's go, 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 go! 101. James Scott, 2 i gårdagens tävling. Och nu ska vi se vad vi får för mellantid på honom. Elegant taget. Och vi får 27 sekunder, dagens bästa. 27 seconds, the best time for today. James Croft. 102, som heter Ole Stim. Och Ole, han var 22 i gårdagens tävling. Det är speakerassistentens grabb här på det. Come on, boys! Go, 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 go! Come on, push, push, push! Vad trött! Vi har 108, Paul Emery. Och Paul, han var 16 man. Han har 25 sekunder, den hittills snabbaste tiden. 25 seconds, the fastest time. Vi har 109, Dirk Hansen, 17 år. Och kommer ifrån Tyskland. Han var sexta i för gårdagens tävlingar. Inte dåligt att vara fast att det är två i banan här. De är nästan i sjön samtidigt också. Nu ska vi se, han gjorde en snygg tagning utav femman och så går han upp. Och så går han runt. Han får 30 sekunder emellantid. Det är bra. Vi har 105. Jürgen Engelke, 17 år. Han var 12 i gårdagens tävling. Jaha, och då ska vi se vad han åstadkommer. Han ligger på en tid strax under 30 sekunder. Om han inte åker ner, och det gjorde han inte. Han får 30 sekunder precis. 30 sekunder för Jürgen. Segraren ifrån igår, Paul Rastri.
17 år, han kommer här under 83. Han hade 31 sekunder i första vändan. Nu gick det som han ska notera. Kolla vilken fart, vilken snitt, vilken stund. Och han får en mellantid på 26 sekunder. 26 seconds. Han har alltså förbättrat sin tid med 5 sekunder för första åken. En FN-segrare kanske. Get him out of the way! Nummer 85, Holger Hessner. 11 igår, 28 sekunder i första racet. Också en kille som då alltså har en första med. Över 30 sekunder, 33 sekunder. Kom! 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 Det är fyra i gårdagens tävling. Ingen första mellantid tyvärr. Ja, han gör det snyggt. 27 sekunder. 27 seconds. Ja, 94, Ulf Saberg ifrån Tyskland. Femma i gårdagens tävling, 28 sekunder i första åket. Upp, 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 betyder passa för fan. Gårdagens tvåa, James Ross. Go, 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 go! Sekunder här sedan i första åket, så det innebär att man ligger åtminstone med sin enkelt bäst i ledningspositionen. Har alltså kapacitet att vinna. Nu ska vi se om han grejar sexan där. Och det gör han. Där åker han dit. 25 sekunder. 25 seconds. The best time for today. Ole Thiel. 22 i gårdagens tävling. Och 28 sekunder i första åket. Ole Thiel, 25 seconds even now. The same time as in the first race. Han var 16 man igår, den här killen. Vi har Dirk Hansen. Sexta igår, 29 har han i första åket, den här killen. Kommer ifrån Lipstad. He would like to give a thanks to the organizers of the event. And the people in Alvkarlaby. Go, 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 go. Vi har 116, Jürgen Engelke. 12 i gårdagens tävling och 30 i första åket. Jaha, han får en mellantid på 20. Morning. Here we have Sally in contemplative mood. And Joel at Joel, half past six like in the morning. Thank you.
Morning, Trina. Morning. Morning, Steve. Morning. Are we up? Hello, Laura. Are the girls all up and all out? They're up, indeed. All right. What are you doing? What am I looking at? Thank you very much indeed.
Secretary of Great Britain, Mr. Brian Fuller, Secretary.
challenging days. Should be relatively easy, but then she comes down here to an upstream gate. She uses quite a long time to get in there. First competitor in the junior world championships in the ladies, Bonnie Wendt. Coming up to the upstream gate, gate four, touching it. I will add on 5 seconds penalty. Having some problems coming up to it. Passing it with no problems. And we have our second competitor, Trina Merman from Great Britain off. Approaching gate four. Start number 135, Sally Masters from Great Britain. Let's see.
Mens Anette nå gjennom port nummer 8. Fint. Anette gjør det bra løp. Dette ser veldig bra ut. Kommer gjennom port 9 der. Passerer uten problemer. Det ser veldig bra ut. From Great Britain, we should keep an eye on him. He had a second best trial runner yesterday, and he is looking good. He's doing a good race up there. Ja, nå må vi følge med starten under 70, mine damer og herrer. Joel Scott fra Storbritannia, han gjør et fint løp her nå foreløpig. Og han hadde nest beste tid på treningen I går. Holdet øye med han. Start med 169, Kyle Walter. Han har da gått rundt der nede. Men vi skal holde øye med Scott.
from Great Britain. Engelsmannen kommer ned her, passerer fint I andre sporten og 14 der, og vil komme inn og få en fin tid. Det skal bli tøft å slå engelsmannen. Han har en tidlig start, men likevel tydeligvis en av de bedre her I dag. Kommer ned gjennom port 16, fint der, og port 17, det ser veldig bra ut. Og hvis man kommer inn port nummer 18, yep, to engage number 8, coming very well in there, passing fast, quick over. It's the main stream of the river again, passing through gate 19, and then it's up to gate 20. So, start number 122, and Warman from Great Britain. From Great Britain, number 135. See if she was touching or not. Number 135, Sally Masters. She has a placing of number 19 from the first run, missing on gate 13, but then hopefully coming in on 14 here. But she got some problems and she's over a big rock there and into the wash. But at least she managed to get up to gate 15. And up here, on port 8, we know Anette Svensson down again. There's a fine test. Bra fart der, kommer gjennom port 9, og så vidt jeg kunne se, så var det uten å være borte, så gjelder det å komme. Thank you.
finishing 8th after the first run. Doing well. She has to improve her time though to place better. She had 1:55.26 in the first run. And also off from start we have the Norwegian girl Ulrika Ørberg with a number 1:44. Ulrika Ørberg nå oppe I porten, og vi skal følge med henne og dere. Det Ulrika Ørberg her oppe, kommer ned mot port 7. Og kommer på port 3. Passing well off from gate 18 and coming around the middle of the river. On time, but still he managed to pick up the gate and go through. And also off from start, we have 170, Joel Scott from Great Britain. And Joel Scott, ladies and gentlemen, he is very good, having a third placing from the first run. So we might now just be looking at one of the medal winners of this competition, if he's able to make a slightly better run. This run, he will maybe take a silver medal, although he has to do much better than his first race to actually beat the Yugoslav. Here first race to actually beat the Yugoslav. Here has slight problems through here, but no big deal for this guy. Joel Scott approaching gate 14. Doing that very well. Oh yes, that's great. This is very good. Joel Scott coming in here, approaching gate 15. Doing very well. Coming down gate 16, gate 17, passing on there, high speed, coming up to gate 18. Is he coming close to it? Yes, he is. And he's coming through there, attacking the river. At a time of 1:54.23 gives him a total time of 1:09.23, improving his from the first run by about 1.5 seconds. So the time of Joe Scott so far, of the two runs, is 1:39.20, placing him so far as a second. Simon Harkor is safe. And he's coming here out of gate 20. The Yugoslav approaching the three last gates. Coming in there easily, passing them. Going through the last gate, strong strokes, aim for the finish. This is a winner, I'm pretty sure this is a winner, but we'll have to see for the official result later. Oh, shut up. Give it a rest, Larson. Just spy on me. So the rewound, I think I took to set the... From Germany, with a project here. Has a... Don't look, Joel. Oh, cheers, Brian. I was impressed, weren't you? Did you? Yeah. Doing well here. Get me on video, Brian. Yeah, don't you as well. Come on again. See, Brian, I could be a newsreader or a weatherman. Come on, Brian. I'm rather for Jenny Carter. Don't do it. Just now. First place, Shimo Lahor from Yugoslavia.
is. Where is he? Laugh her off. 1:43:36. This is place. We just left from Germany. I said, ogle! Joel, they're so relieved to find that you're normal, so it is. Yeah. Oh, don't worry. Oh, yeah, yes, let him take his wrist and turn. Hey, I'm not going to have you. I think the girls should carry him, because we're not going to get worn out. Yeah, come on, girls. Come on, girls. Coming up to gate 8.
nicely, passing it, coming a little too much to the right in the river, but then into gate 9, he's doing well, coming through there quickly, he's a good strong stroke out of the gates, approaching gate 11 and gate 12, coming through there, doing nicely. Vi har her Paul Avery fra Storbritannia, som nå nærmer seg nummer 13, kommer fint gjennom der. Jeg tror det kan bli en god omgang her på engelskbanen. Han kommer fint inn I bort 14. Og kommer kjapt på han der, bruker bare to tak til å passere, så velger han spor inn I løpet. Kommer tett ved stein og fint om der, så skal han ned til bort 15. Og kommer litt tvers, men greter fint opp igjen, og så skal han få... fart han kan ned gjennom port 16 og 17, som nedtrømmeporter. Så skal han inn mot port 20, nei, arbeidsruser 18, mener jeg. Og han har blitt veldig fint opp til den, og bruker bare et kvart tak gjennom det porten. Det var en glimrende passering, så skal han ut midt eller ned, rett ut her, og så får han strømmen med seg, passerer. And the next, out from the start, we should keep an eye on. He is a very good paddler. He plays 6th in the last year's World Championships. He's in the start number 235. Paul Radcliffe from England. And Matthew Trotman has just passed and finished his run. And here we are, number 234, Paavo Turanen from Finland. Off from the start now is Paul Radcliffe from Great Britain, up at gate 4, and we should keep an eye on him. He's very strong, coming into gate 5 and 6, coming strongly and fast, quick through there, and very quick entering to gate 7, coming over at gate 8. Mine damer og herrer, jeg beder nå å følge med på en... inn I port 10, for å se hvor kort tid han bruker på den. Vi ser han veldig nærme porten, bruker bare et par tak igjennom. Og så han ut igjen. Det merket hvordan han styrer båten med et tak som han gjør langt fremme på båten. Kommer inn der til port 12, kommer fint på den, så skal han ned til 13 her. Han velger å gå over steinen der, kommer kjapt inn til port 13. Dette blir da også, det nok kanskje borti der, så vidt jeg kunne se, vanskelig å si. Men han fikk nå kanskje 5 sekunder på tiden der. Og så kommer han inn til port 14, bruker bare to tak gjennom der, finner sporet fint ut igjen. Paul Radcliffe her from Great Britain, approaching gate 15. Og ved start, mine damer og herrer, skal vi holde et enda bedre øye med nummer 236, Espen Pire fra Norge. No seconds added. He's had a time of 1:25.70. 1:25.70 is now the time to beat. On second place, Paul Avery of Great Britain, with no seconds added and a time of 1:28.42. And off from the start, we have also number 246, Michael Jensen of Great Britain. And if all the British are as good as the one we had so far, we should keep an eye on him because he might just be as good as the others. Michael Jensen of Great Britain, up there at gate 4, going quickly through it, coming down to gate 5 and 6. Og her nede ved port 15 så har vi nummer 245, det han sier. Thank you.
ut, og så midt, rett ut I elven igjen, så får han fart og sklir fint inn til porten 19. Og har bare et par porter igjen til mål. Michael Jensen fra Storbritannia nå på vei nedover. Kommer inn til port 14 her. Nummer 246. Kommer fint igjennom her og... Fint inn I port 13, kommer kjapt igjennom, det høy fart på engelskmannen. Så får han et par slag I ansiktet her fra bølgene, men så kommer han fint inn I port 14. Kommer litt langt ned kanskje, må bruke et ekstra tak for å komme igjennom, men likevel med høy fart. Dette blir nok en bra omgang, så kommer han litt på tvers der, og så mister han litt fart. Kommer han ned til port 18, inn der, og kommer igjennom, det bra. Good run there, up approaching gate 19. Og så må han korrigere, og så mister han port 15 faktisk. Kom litt for langt ned I elven mot den steinen vi ser her. Så kommer han gjennom port 16 og 17 og skal opp til port 18. Og det om, og altså helt bomme på en port, mine damer og herrer, det gir hele 50 sekunder tillegg I tid. Og selvfølgelig helt ødeleggende for en løpers omgang. And up from the start we have Leo Har from Great Britain coming down approaching gate 10. Coming up into the middle of the river, choosing not to go in the middle but on the side is Leo Har from Great Britain. Leo Har from Storbritannia kommer nå gjennom port 12 her nede. And off from the start we have had Kasper Molnar from Yugoslavia with the start of number 254 up at gate 7. Her nede in the port 14. Med litt problemer har vi engelskmannen Leo Har. Så kommer han inn der til port 15, kommer gjennom den. Har litt problemer, men kommer dit gjennom 16 og 17 ser det ut til på meg. Og så skal han inn da I port 18 og kommer litt ned for den, men styrer seg fint inn. Bruker ikke lang tid, vi har egentlig en pen plassering av den porten. Og så her har vi inn I...
all this year. Oh yeah, just on and off. Okay, and then you want to turn it off, you just press it again. It's a beautiful scene, though. Oh, I'll just get on there. And it goes. Oh. Move it very slow. Right, and you video everything, you medals will be presented by Mr. Jan Bakkevik, member of the ICF Board of Management. And he will be accompanied by the delegation leader of the Yugoslav team. First and winner of the C1 men's competition, Šimon Hakovar, Yugoslavia.
Actually, man.